jobbar som lärare på högstadiet. Jag brukar skämtsamt säga att min man samlar på klockor och bilar medan jag samlar på barn och djur och numera även växter. Jag är inte uppvuxen med odling, för mina föräldrar odlade inte, men äldre släktingar, framförallt mormor, hon odlade överallt. Det var liksom omöjligt att komma in i hennes trädgård, det var bara tomatdjungel överallt. Bästa som fanns det var att gå ut och tjuva jordgubbar och sprita sockerärtor och snyta små, små nästan mogna tomater. När vi flyttade hit så hade jag ganska fullt upp med alla små barn, eftersom jag har 6 stycken vid det här laget. Men när jag väl bestämde mig för att jag nog faktiskt ville odla så började det med ett gäng pallkragar utanför gästhuset. Och det där gav lite blodad tand och jag kände att det räckte inte liksom med en 4-5 pallkragar. Så det här är andra året med tunnel. Jag valde montering och allt faktiskt. Jag ville som sagt få upp det så fort som möjligt när jag väl hade bestämt mig. Jag tjatar om mina odlingar jämt. Och när jag är trött på huliganungar i skolan så fräser jag ilsket att om ni inte är snälla ska jag bli persiljeodlande pensionär imorgon. Jag har inte köpt lök överhuvudtaget sedan någon gång förra våren. Det har vi varit helt självförsörjande på. Jag älskar persilja så den har vi skördat massor av. Gurka är en rolig historia faktiskt. För det odlade jag och försådde jag enligt konstens alla regler precis som förra året. Och upp kommer massor med solrosor. Och jag vet inte riktigt hur det där gick till, för solrosor hade jag inte odlat. Vad tycker du är det bästa med att odla? Att se att ungarna går ut och plockar mat själva. Det tycker jag är fantastiskt roligt. Att de har blivit mer delaktiga i vad ska vi äta ikväll istället för att man ska snurra ihop pulverpotatismos och köttbullar som barn är ganska förtjusta i. Sen är det väldigt skönt att få gå ut och bara känna att nu stänger jag av. Det här är mitt. Vad är drömmen med ert odlande? Inte handla grönsaker halva året i alla fall. Eller helst ännu längre tid. Just eftersom jag har 3 vegetarianer som barn så är det ju faktiskt väldigt lyxigt att kunna odla det vi ska äta själv. Passion, giftfri mat. Och att det är så vansinnigt roligt. Dessutom så är det här jättenyttigt för mig, för det går inte att skynda på ett frö. Och jag har väldigt dåligt tålamod. Det ska ha hänt allting för en kvart sedan helst när jag gör något. Men det blir också en spänning. Du går ut varje dag och kollar om det har hänt någonting. Så att det är lite grann tålamodsprövande att odla. Vad är din upplevelse av växthuset så här långt? Suveränt. Jag undrar varför jag inte köpte det tidigare och varför jag inte köpte ett ännu större. Någon gången det blir dags att byta plasten, då kommer jag att köpa till ett par sektioner till så att det blir ännu längre, ännu större. Jag är jättenöjd, jag hade inte kunnat välja bättre. Det gör jag. Så fort frågan dyker upp så är det jordnära, jordnära, jordnära. Det finns inget annat.